bild var vi befinner oss just nu. Det är på en liten ö som kallas för Bacardi Island. Och där badar vi och myser och har det lite gott nu. Här är ett trevligt par som vi har träffat här nere. Hallå Emma! Ja, så har vi där. Och det är Ronny som ligger sidan om. Och här borta någonstans ligger Kät och får en god massage. Ja. Det är bara mysigt. Där långt borta ligger baren. Kanske ingenting för dig och mig.